välkomna till veckans vlogg. Blir det en vlogg? Jo, men det blir en vlogg. Jag tänkte att jag gjorde ju en sån här Henrietta testar-video för några gånger sedan. Och det är väldigt många som tycker det är roligt och att jag kan ta med Johan då och att man testar någonting som man är nyfiken på. Men jag tycker ju då att tittarantalet inte är detsamma som när man vloggar. Så att man blir lite osäker såhär, ska jag göra såna här testvideos eller ska jag bara köra vloggar? I don't know. Just nu så får ni se mig underifrån, som ni oftast är för sig får göra. Jag tänker alltid på det. Vi ska se vart vi ska här. Vänta. Jag filmar och tittar rakt fram. Det är inte så kul, för jag kör bil. Men vi är på väg till Ellery Beach House. Det är, vad är det för dag? Lördag. Johan har gett bort den här dagen till mig då han känner att jag har billiga liksom mamma hela tiden. Så att jag har inte någon möjlighet hemma att bara, du vet, så här, zona ut, lyssna på en alltså det har väl inte jättemånga föräldrar. Men jag tycker så här, skillnaden mellan mig och Johan i alla fall i vår relation är att Johan, hon tjatar inte på Johan lika mycket, vilket gör att han kan faktiskt sätta sig och svara på ett mail eller på ett sms eller ringa en kompis utan att hon stör. Jag kan inte det. Så Johan överraskar mig med nu en hel dag på Ellery Beach House och det ska bli så mysigt. Så välkomna till denna helg. Ansikte nu då jag har fått en jäkla periodal dermatit. Så jag känner mig inte så himla fräsch just nu. Men jag kommer avsluta den här vistelsen nu som är urhärlig. Med att jobba lite i en soffa med en kopp kaffe. Sen så åka hem till Johan och Billy. Åka till Lotten och Erik. Käka middag. Så där, nu är vi hemma hos Lotten och Erik i deras ganska nya hus. Och det ligger väldigt nära oss, eller väldigt, nu ska vi inte överdriva, men vi måste ta bilen hit. Otroligt. De var liksom... När man kommer hit så kan man få med och tycka och tänka lite så, för de är ganska nyinflyttade. De har inte gjort all renovering, så det är väldigt kul att komma hit och se och höra vad de tänker och känner. Men det här vardagsrummet är i alla fall helt jävla otroligt. Dels den här fönsterbrädan som de har där. Stor, tjock. Sitter en jättefin B&B härliga soffa som vi ser att de... Vi ser. Otrolig, men barnsäkrad. Så. Är du nöjd? Vardagsrum, ett litet vardagsrum. Sen in här har de ännu mer vardagsrum. Jag ska fråga om vi får göra en tour här också. Men kanske inte idag för det är så mörkt nu. Men vi i alla fall har åkt hit för att vi ska äta lite enkel middag. Barnen har lekt jättemysigt. Harry har redan gått och lagt sig så snart går att lägga Billy. Så nu vill vi vara omringade av mammas ben.
Vi ska gå och lägga oss snart. De har ätit middag. Nu håller Johan och Erik på att lagar spansk het gryta. Som vi köpte med oss hit. Så det blir en myskväll. Och inte så sen. Men du Billis, vill lägga dig? Harry sover ju nu. Harry har ju gått och lagt sig, älskling. Så du också sova? Du är jättetrött. Kom. Ja, det är jag. Är det partyprinsessan som är på G? Så. Kom nu, älskling. Men du skulle verkligen med dig rödluvankorg. Sådär. Oj, gud. Ny dag. Och ny aktivitet. Vi ska på kalas. Nu har Billy klätt upp sig första gången i klänning. I'm impressed. Var skitmysigt igår. Känner mig typ lite sliten. Även fast man inte har någon annan. Vänta Billy. Ja, vi kommer snart. Det är lika bra. Jag har ingenting att förlora. Jag har ingenting att vinna på att åka sent eller tidigt. Om du fattar. Nej. Och sen så kommer du hem. Försöker boka så att jag kommer hem. Torsdag kväll. Ja, men ska jag åka lite tidigare på torsdag så kan jag komma hem innan läggning ifall hon är rätt jobbig. Vänta, så jag kommer lägga henne själv tisdag, onsdag, eventuellt torsdag. Oj. Så, nu är vi i alla fall på väg till William Österlunds kalas. Han kikade in här i bloggen för 2 bloggar sedan, tror jag. Ja. Han skulle ha lite av ett influencerkalas, kan vi nästan kalla det. Okay, det så. Ja, mamma influencer som har gjort det väldigt snyggt, I guess. Så Billy är utklädd till prinsessa. Nej, det är hon inte. Hon har valt klänning. Fast det är sjuka att vi har fått på henne klänning typ första gången. Det är fulast hon har, tycker jag. Va, den är jättefin, den klänningen. Jag vet att du har köpt den. Det är lite tävling mellan mig och henne. Du och jag har jätteolika smak. Ja, vi gillar båda att köpa kläder till Billy. Jag tycker det är det roligaste som finns. Och jag är helt övertygad om att skulle jag presentera det jag köper och du presenterar, ska vi göra en tävling av det? Kan vi inte göra det? Kul. Alltså, nej, vet du vad vi gör? Det är en outfit. Fast nu, det här är till vloggen, det här är inte till gravid. Ah, det är ingen roll. Men jag kom på ett tema på en. Ah. Att vi ska preppa för bebis. Ja. Ah. Bebis kommer. Ja. Och vi ska köpa då lite nödvändighet, du vet, 3 viktigaste nödvändigheterna. Mm. Och 3 plagg som vår bebis skulle kunna ha när man åker från BB. Okej. Okay. Och så ser vi battle. Jag är sämre på nybebiskläder, där är du bättre. Och det är inte lika kul. Vänta, du pratar om att det är någon jävla kategorisering. Alltså. Nej, men jag är mer bra på 2-årsbarn. Ja, men det är jag. Alltså jag är så bra på att klä Billy. Det är jag verkligen. Och det får jag ofta höra. Nej, när du har klätt henne helt själv. Då får jag ibland spel. Det är bullshit. Det är bullshit. Inte för att jag hon sover i bilen. Ja. Nu är vi i alla fall på kalas och käka tårta och mysa. Och det ska tydligen vara hur mycket folk som helst där idag. Så vi får se hur mycket vab det blir kommande veckan. I hope not. Nej då. Hoppas inte. Nej. Så let's go mot Mecca. Jag kan också lägga till en sak. Att det är typiskt att... Jag märkte det när jag såg på gravid vecka för vecka avsnittet att jag har, det syns så tydligt att jag har snus inne. Ja, och man ser så tydligt att jag har dubbelhaka för jag filmar jag det underifrån. Jag gör det med dig också, så här så filmar jag. Mm. För att jag ska sluta med det. Snusa? Ja, det blir nog kanske mitt löfte. Jag tycker det är så, jag har så liten överläpp också. Så att, här behöver man inte tänka på, men det blir så tydligt när jag har snus inne. Det är bra, summering. Tack. Billy, nu är det tårta! Ja, må han leva! Ja, må han leva! Ja, må han leva ut i 100 år! Ja, visst ska han leva! Ja,
ut i hundrade år. Hur fan lever för William som har fyllt 2 år? Han lever, hippie. Hurra, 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 hurra! Ska du hjälpa Jack Billy med den? Alltså. Stella, ska du? Ja, det är Kalle. Va? Cleo, vad har du fått för någonting? Var det en bulle där i? Nej, det var mammas bulle. Nej. Va? Vad har du fått, Ante? Sitt med. Kläderna. Vad har du redan gjort? Ja. Vad har du fått för någonting? Oh, russin, vilken liten söt. Titta! Men va? Va? Tack, säger man. Tack! Nämen. Vad har du fått? En bulle! Oj! Och William, äter du också bulle? Och nu är det Basse. Nu är vi hemma igen efter kalaset. Det känns som att så här, när man har kids så blir det på något sätt att man gör ju väldigt mycket alltså aktiviteterna är ju lite mer begränsade med barn. Det kan man ju ändå, man kan liksom inte så här, ska man på middag så måste man antingen barnvakt eller så måste man planera utifrån så här, vem kör hem, ska Billy sova borta hemma och så vidare och så vidare. Men den här helgen känns det som att vi har haft det här lite varje dag. I fredags kan vi klippa in så hängde jag med Amina och vi gjorde IR-bastu och käkade lunch på Body Buddy. Nej, vad gjorde jag nu? Jag skulle filma. Fick du inte med det då? Jag filmade till gravid vecka för vecka. Ja, just det. Varför skulle jag ta i den? Jag måste in och titta på dig då. Ja, men det måste första avsnittet släpptes igår. Ja, jag vet. Det var det jag skulle. Ja, och nu är det en ny film till nästa. Så att du inte inleder det, men vi ska nästan dra på mig luvan och du vet, dra in den så. Snygging. Och nu sitter jag med Amina efter en IR-bastu session på Body Buddy. Och beställt på sig en räksallad. Och så hoppas jag att den här dagen avslutas bättre än vad den gjorde igår. Ett litet klipp på den godingen, henne brukar ni se. Klippa mitt hår annars. Och sen var jag på liksom, spa som jag fick av Johan. Och nu filmar jag underifrån igen. Jag vet inte varför jag gör det. Det är någonting att jag inte gillar att känna att man ska gå och posa så här. Nej, men se till om du ser Johan min sån kamerastång. Kalaset, alltså nu känner jag så här, när jag kom hem nu. Jag bara, Billy, du får titta på hur mycket Greta Gris du vill. För jag är så trött. Johan måste laga mat. Johan ska bort den här veckan dessutom. Men jag har ju denna tvätthög. Och på tal om tvätthög så tänkte jag att i nästa vlogg så ska vi banne mig. Det blir banne mig. Inreda det här jäkla sovrummet. För det är potential. Jag vill nog ha in lite svarta detaljer där faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Och någon riktigt mysig matta. Men nu kan jag faktiskt ställa mig här och fixa lite. Så här är det ju. Ni som såg gravid vecka för vecka nu. Såg ju att jag var väldigt, väldigt ledsen. Och det har lagt sig lite nu. Det har varit väldigt mycket liksom oklart på flera håll som jag inte känner mig bekväm eller glad och sådär i. Och nu mår jag lite bättre i alla fall. Det jag inte mår bra i, det är att jag är trött på att det inte är en årstid där man kan typ så här gå in och rocka en. Det kan man ju inte oavsett om en gravid eller inte ska jag bara höra det. Jag är också trött på den här årstiden. Men jag kan inte rocka en style. Nej, det är... Jag är såhär, ge mig ett par jävla... Men vad är det för stickad tröja och en byxa på sig? Ja, jag vill bara ha ett par tights och... En tisha och typ så här. Och bara för jag har de här jävla utslagen på grund av graviditeten, periodial madre, så är det så här, jag får inte svinka mig heller. Så att nu fuskar jag. Men det är för att jag ska se någorlunda pigg ut. Håret efter kalaset. Men hur som helst, kalas, det är faktiskt väldigt gulligt.
Nu pratar jag lite när jag håller på att fixa i garderoben, tänker jag. Får vi in allt på en samma gång. Det där är mina myslinnan. Jag tror vi gör så här. Johan åker ju bort, så jag ska faktiskt också bära in Billy i säng hit så att jag kan sova nära henne. Ifall jag är för trött för att liksom ge mig upp ifall hon skulle vakna och sådär. Men, vad var det jag skulle säga? Myskläder tar vi där, tror jag. Vi hade ju ett kalas för Billy och tanken var ju att det liksom bara skulle vara ett släktkalas och sen skulle vi ha ett kompiskalas. Och då satt vi i valet och kvalet att så här, ska man, hon är 2 år. Hon får presenter och saker och uppmärksamhet dygnets, alltså hela årets alla dygn och timmar. Så får hon uppmärksamhet, hon får presenter, hon får kärlek, vilket allt handlar om egentligen. Att känna sig sedd och uppskattad. Det där är Johans t-shirt. Men, då känner jag så här, efter det kalaset, jag var helt jäkla slut. Jag orkar faktiskt inte ha till kalas. Så här, det får vara stopp. Det får vara stopp här. Och så blir det. Vi kommer skippa kalaset Billy till sånt kompiskalas som vi bjuder in alla våra vänner. För vi har så många vänner med barn. Så det hade blivit, vi kom upp i inte hur många rad, alltså så jävla mycket folk. Så vi bestämde att vi ska ha någon liten vårfest istället och bjuda in till. Så det blir istället. Men nu ska jag faktiskt vika tvätt, sluta prata, invänta taco. Pappa kan ta. Nej. Ja, men oj. Pappa vill ha pizza. Oj, det är pizza. Är det pizza? Ja, det kommer. Förlåt. Men oj, vilken god pizza. Pappa. Mm. Vill du inte ha pizza? Pizza. Får jag smaka? Pappa kan. Ska jag göra någonting annat lite snabbt? Nej. Nej? Du ser lite vad som händer. Mm. Vi chillar lite då. Mm. Man får lite av den. Mm. Och vi ska hugga in i det här goda. En medium, den här varianten. Det här var faktiskt ett bra tips. Jag trodde inte den var Ica. Men så ska jag se. Nu är det... Hallå, Guacki. Hallå, Guacki. Ja, men den är så suddig. Dåligt ljus, va? Nej, men det är att den är svårt att hitta fokus. Jag vet inte varför. Du behöver faktiskt en ny kamera. Jag ska köpa en ny kamera. Det är du faktiskt där. Här. Guacamole style. Den här från Ica Selection. Mm. Så här, lite mer såsig än en guacamole. Och smakar typ inte riktigt guacamole. Men jag tycker den var väldigt, väldigt god. Mm. Och väldigt prisvärd. 29 spänn eller någonting. Det är typ en avokado kostar. Mm. Vi ska se vad det innehåller dock nu när jag pratar, när jag läser. Nu, ja, vi behöver inte prata om liksom vad det är i den, men den var rätt god. Hej då. Typ 10%. Det här är svennetaco idag. Om man ska äta en bra svennetaco, hur funkar det? Och jag gör, du har bröd. Jag gör oftast, jag gillar inte, eller jag har aldrig varit en tortilla person. Jag har alltid varit crisp, alltså crisp. Ge mig din tallrik sen när du vill. Mm. Men det är ganska onödigt att köpa sån här crisp som man lägger i ugnen och så här. Så jag brukar köra en, göra en tacosallad med chips. Urgott. Men hur tänkte någon här? Hämta min barnvagn i barnvagnsförrådet. Jag har en förmåga att folk alltid ställer saker för min vagn. Så. Då är hon påklädd och klar. Vad skönt. Nu säger jag hej då. Så ses vi nästa vecka. Och då förhoppningsvis med något riktigt härligt och inspirerande. Jag glömde ju säga det. Glöm nog inte att kika in gravid vecka för vecka. För där hänger jag ju också nu för tiden. Puss och kram på er.